Den är mycket sportigare och mycket dyrare. Får vi mer brudar? Men vi har ingen plats att sätta dem på. Det har vi inte i den heller. Nej, har vi inte heller. Ja. Jag släpper nytt dokument nu. Idag är dagen. Vi släpper analysera fastigheter. Eller dokumentet heter gå på visning och det handlar om att analysera fastigheter. Vad gör du här? Jag ska laga Maserati. Jag kan ge ett bra exempel på hur man tjänar pengar på att ha kunskap. Jag köpte ett jättestort hus för ett par år sedan. Huset värmdes med olja. Och oljan för att värma det här huset kostar ungefär 100 000 om året. Jag bestämde mig för att göra en investering på 100 000 och installera en luftvattenpump. När jag hade installerat luftvattenpumpen så klarade jag värma samma hus för 50 000 kronor om året. Alltså hälften så mycket. Den här investeringen jag gjorde på luftvattenpumpen kostade som sagt 100 000. Det betyder att jag kunde betala av luftvattenpumpen på bara 2 år. Men luftvattenpumpen har en hållbarhet på närmare 20 år. Så jag har alltså 18 år kvar nu när jag kommer stå och tjäna 50 000 mer på det här huset varje år. Så dokumentet vi pratar om det heter gå på visning. Och det handlar om att hitta och analysera fastigheter. Och det är precis vad det låter som. Vi går igenom var och hur man bäst letar upp en fastighet. Vi går igenom på vad man bör titta på och hur man går tillväga när man har hittat en fastighet man gillar. Vi kollar på hur man utvärderar området fastigheten ligger i. Vi kollar på hur man utvärderar tomten och vad man kan använda tomten till. Bland annat går vi igenom exploatering, alltså om du kan bygga mer kanske eller bygga ut huset och ha och sånt. Och även om det inte är relevant från början så är det fint att sitta på sån kunskap och det kan ge ett extra klirr i kassan med tiden. Och sen tittar vi på byggnaderna i sig. Och det är ju ganska tunga grejer vi går igenom, långa tunga grejer. Men det är ändå väldigt vettigt och väldigt viktigt att kunna det som vi tittar på i dokumentet. Och jag predikar ju ofta om hur viktigt det är med kunskap. Och det är just kunskap vi plöjer. Jag har skrivit det tillsammans med en rad andra experter på bland annat värme och kyla. Jag har haft med snickare, jag har haft med exploatörer. Vi går igenom mycket som är avgörande för huruvida man ska få en riktigt bra avkastning på investeringen man gör eller inte. Och jag tycker det är ganska tungt att gå igenom all den här informationen, men det är ju suverän information. För det är ju med sån kunskap som finns i det här dokumentet som vi tjänar riktigt bra pengar. Det är en väldig skillnad på att ha 5-6% avkastning och ha 9-10% avkastning på en investering man gör. Så mycket av poängen med ett dokument som detta det är ju att ta en genväg. Vi skaffar oss erfarenheter som normalt skulle ta 5-10 år att skaffa. Och det är ju som så att det är flera tusentals svenskar som köper fastigheter varje år. De flesta får kanske bo i det själva, en del för att tjäna pengar på dem. Men det är bara ett fåtal som tjänar riktigt bra pengar. Och det är just en bra avkastning och bra pengar i investeringarna man behöver för att kunna leva det goda livet. Det riktigt goda livet. Och genom att skaffa all sån här kunskap som finns i ett dokument som det jag har satt ihop till oss nu, så eliminerar man ju också mycket av riskerna. Man gör det så fenomenalt mycket tryggare att göra en investering. Det blir mycket lättare att köpa ett hus när man vet vad man ger sig in på. Och jag tycker de här baskunskaperna som vi tittar på, som, alltså, vad är det för typ av fasad? Hur fungerar den fasaden? Vad är det för typ av tak? Hur länge håller det här taket? Allt detta går vi igenom, så du vet ju precis vad det är du köper. Och det gör det så mycket lättare. Så varvat med en massa härlig motivation så kommer vi gå igenom alla punkter. Från det att man börjar leta efter ett hus till att man faktiskt kan gå och köpa det. Så ta nu och klicka vidare rakt här nedanför och så ladda ner dokumentet. Jag lovar att investeringen kommer tala sig 100 gånger om för er. Har ni ens lite intresse så kommer det här se till att ni är igång redan imorgon och börjar på er nya karriär. Det är ett suveränt dokument som går igenom allt, stort dokument, och det ger all fakta ni behöver för att börja. Och det står till med steg för steg hur ni kan börja redan imorgon. Ja, redan idag om ni vill det. Så ladda ner dokumentet och så tar ni och läser igenom allt ordentligt. Finns det någon anledning till att ni inte tycker om det ni köpt och det ni läst, så hör av er till mig så får ni alla pengar tillbaks. Som med alla dokument.
Och det finns så mycket mer än lite kassaflöde just nu. Det finns pengar att tjäna på exploatering och bygga ut. Det finns pengar att tjäna när du säljer. Det finns pengar att spara på hur du driver fastigheten. Och det finns pengar att spara på hur mycket underhåll du behöver göra. Det finns till och med en checklista med på slutet som ni kan använda när ni ska gå på visningar. Och skriva i allt som ni ser och hur ni ska räkna på det. Så ladda ner det, och så om ni av någon anledning inte är nöjda när ni har läst igenom allting, så hör av er till mig så skickar jag tillbaka alla pengar. Som alltid. Så ladda ner, läs och ta del av all informationen. Det kommer att göra nytta för er. Och jag har ju lärt mig tonvis av att få skriva detta. Och i dokumentet så är det som sagt, jag har tagit hjälp av flera experter, så jag har etablerat många fina kontakter. Klicka nedanför och ladda ner, så hörs och ses vi snart igen. Jag hoppas ni får en jättefin vecka.